I den här videon kommer det både tråkiga och glada nyheter. Den tråkiga nyheten är att det här är troligen sista gången ni ser Passaten. Och det är Gurras Passat här. Vi gör oss av med vaglivet, är det nu Gurra? Ja, prova. Snöra på det nu. Däcket tänkte jag. Varför det? Vi snörar i alla fall. Ja, kör på. Eller vad är det du gör förresten? Jag ska spänna handbromsen. Och varför då? Den tar ingenting igen. Den besiktning. Det är den enda tvåan du har kvar. Ja. Och vad händer när den tvåan är åtgärdad? Då köper jag en V71 och säljer den här. Jajamän. Men varför åker den tillbaka? Så Gurra ska alltså göra sig av med Passaten och köpa sig en V70 Niklas, en facelift 06. Svinbilligt! Vi har ingen aning vad vi ska förvänta oss. Ska jag säga vad vi ska ge? Ja. Det är väl kul. Kul grej. Vi ska köpa en nybesiktad V70 för 2000 kronor. Den enda info vi har fått är två bilder, va? Ja. Och att den är körbar. That's it. Vi vet ingenting annat. Men av bilderna att avgöra. Ja. Av bilderna avgöra så är den svinfin. Ja. Och det är mörk, svarta inredningar, halvskin, alltså det ser så sjukt lovande ut. Gurra haft den här nu i några år och är sugen på något nytt helt enkelt. Så att... Det här ska bli riktigt spännande. Men först måste vi se till att Passaten är besiktad så att den går att sälja. Så det är 497,3 grader ute så att till och med hårsprayen vissnar. Nu har vi handbroms, Gurra. Så nu ska vi dra och fixa blanka på den här. Jag slantar i allt när jag skulle spänna där under. Och sen är det dags för en Niklas. Ja. För 2000 spänn. Ska vi åka till grusvägen här och se så att det blir två streck bakom. För innan blev det bara ett streck. Sen bästar vi. Vad var det som gick av när jag satt? Nej, ja, jag flyttade baksätet. Ska vi se om den tar i kurva. Ja, då tar den. Som du har kämpat för det där. Ja. Som du har kämpat. Ja, men där handbromsen. Sjukt. Men nu så. Inga konstigheter. Ska vi fira med en glass kanske? Nej. Inte? Hem. Nu åker vi hem och sen så... gråter vi ner oss. Nej, åker hem och säljer. Nu åker hem och säljer den här och köper en Niklas! Ja. Vi ska köpa den för 2000 spänn. Och jag körde en snabb Blocket-sökning. Och det är Sveriges billigaste V70. Plus! Det ligger den för typ 4 av 5 tror jag det var. Den är obess och dålig drivknut. Den här är besiktad hela året och... Ja, det är sjukt. Och hans grabb är ju då ja, men lite fanföljare sådär. Så vi tog med en keps som vi har signerat och lite stickers. Så alla blir glada. Hoppas nu det här är en bra V70. Ja. Vi vet ingenting om den förutom att han hade den till jobbet idag. Och efter det så ska vi sälja Passaten också. För den är ju såld. Vi ska bara leverera den. Ah, ja, nu är vi nästan framme. Nu kikar vi. Han har ju drag. Det är en fan drag. Kan du höra bredvid först? Ja. Ingen rost på skuff. Det är helt fint. Ja. Jag polerar på den där. Ja. Eller hur? Det är mörken redan. Ja. Det där är ju vinterdäcken i. Är det det? Ja, men det fan, den fick den ju ändå. Ja. Jag måste säga kanten. Ja, men här kan du stämma. Ja, den går som den ska. Vi har provkört den. Och Gurra ska försäkra den nu så att vi kan göra ett ägarbyte. Men den här ska han ha. Gränser? Alltså... Fick vi ett sms? Ja, vi gör det när jag kommer hem. Vet du. Så det blev en V70 till slut då? Eller ja, där står den. Jag filmade fel. Hur känns det där? Nu har du kört hem den. Ja, det var ju skönt på automat. Det var det. Det är Gurras första ströglåda, lilla vän. Ja, alla bilar i 5 år. Så visa, du får visa oss din bil nu. Det här är min V70.
Det var någon som hade sparkat sönder. Ja, det var det. Vi trodde typ att han hade kört in. Men det, den är ju inte spräckt. Vet du vad jag tror? Att det bara att klicka i allting. Jag tror du kan laga den där. Invändigt, svart. Goe, goe. Ströglåda. Bluetooth i originalstereo. Ja, det hade han fixat minns han. Det var nice. Det är dig. Ja, man är ju. Du lär ju. Ja, din Passat också. Alltså, kolla det här. Din Passat också rasat. Mm. Kolla det här. Ja, vad, tror du att min har rasat eller? Nej, men min. Aha. Min har rasat. Och min har rasat. Alltså, ett huvudlås som fungerar. Mm. Och kika lyktor. Ja, de får, jag får ju försöka polera dem. Ja, det tycker jag. De ser opolerade ut. Imorgon, vi har en halv dag då. Mm. Polera den. Spinner som en katt och han är skitig sate. Ja, jag köpte en bil. Titta vilken fin. Nej, det är fin. Ja, jävla snurrig. Mat här, vet du. Alltså. Japp, jag går och käkar här. Ja, mina damer och herrar. Det är bara en sak kvar att göra nu. Det är sälja Gurras Passat. Alltså han har haft en bra länge nu. Han kände att ja, han har gjort typ allt han vill göra. Men han har byggt ljud, han har haft kojs, han har åkt lågt. Han har kört 3 tum hela vägen. Och jag tror inte han var ute efter en V70 egentligen. Jag ska fråga honom. Men hittar man en V70 för 2000 spänn som man får köpa samma dag, då köper man den. Så jag sa, om inte du tar den Gurra, då köper jag den. Så han bara, nej, jag tar den. Så att, nu ska vi faktiskt leverera den här bilen. Så att Gurra har redan hunnit stycka iväg och jag ska hänga efter honom. Nu ska vi dra till Surahammar och sälja hans Passat. Gick in i dörren. Vad tror du att du kör? 1000 mil per år, 1500 mil. Ja, nu är det slutet. Det står Bengtsson i rutan, det stämmer inte längre. Men det får han ta bort. Klart och betalt. Ja, vi ska bara äga byta. På Swish. Ja. När man har köpt ny bil. Det finns en sak man måste göra. Det är att tvätta. Tvätta den. Så men vi kommer köra Purest som är sponsor för kanalen även den här videon. Jajamän. Och för att få den här bilen i typ ny skick behöver vi 2 produkter. Ja. Purest alkalisk avfettning som kan spädas upp till 1 på 20. Det vill säga 1 deciliter ger 2 liter avfettning. Kommer vi länka den i beskrivningen. Och självklart deras keramiska schampo. Vilket är ett keramiskt lackskydd. Och ett shampoo i en enda produkt. Med den här. Med tvätthandsken här då. Så vi kommer att köra avfettning på hela bilen. Den här kan du även köra över rutor, på tak, alltihopa. För den torkar inte ut lim och grejer. Och sen kommer vi köra det keramiska schampot. Som är hydrofobiskt, vilket gör att alla vattendroppar bara... Vilket gör att vi kommer få en otroligt fin glans. Precis som att bilen har ett keramiskt lackskydd. Vi kommer visa er avrenningen före och avrenningen efter. Och ni kommer bli så sjukt imponerade. Hur enkelt som helst. Länk i beskrivningen. Nu kör vi. Gurra är lite nervös för att det kommer komma fram en massa repor nu. Ja, men det kommer det. Det är bara att köpa allt, hela bilen. Och nu är vi i skuggan så där kan verka 2-3-4 minuter om man vill. Oj. Och är det så att bilen är sjukt smutsig, då kan man ju späda den högre än en på 20. Man kör en på 10. Jag har ju lite överdrivet i nu. En på 8 kanske? Ja. Och den här är alkalisk. Så den löser alla produkter. Det är flugor, fågelskit, ja. Alltså allt sånt där. Kallas också för sommaravfettning. Allt sånt här som är från träd, fågelbajs, blommor, flugor. Allt sånt kommer bara... Här ser vi en fluga. Borta. Kolla avrinningen. Ja, då kan vi kolla på avrinningen på samma gång här. Ser ni här att bilen lämnar en blöt hinna. Och man får se snart, det blir helt galet med det här schampot. Det keramiska schampot. 2 sprut i handsken, man ska inte använda tvätthink. Nej. Man sprutar direkt i handsken och så kör man på en gång. 1, 2. Så kör man en halv eller en hel. Vi kör en halv för att ni tydligt ska få se. Ja. Man ser direkt att huven blir liksom... Vattnet hamnar liksom lite uppe på så här. Den lägger ett så fint lackskydd direkt. Det blir otroligt bra avrinning. Det blir jättelätt att torka bilen. Vi gör bara sådär, så spolar vi av det där så att de fattar hur bra avrinning det är. Alltså den här skillnaden. Här är det jätteblött. Och här bara rinner vattnet av. Kör lite till här.
fan är det fortfarande? Det här är det dyngsur. Oh. Och här bara... Och blåsar det tomt. Då kör man hela bilen, en panel i taget. Får man en otrolig avrinning. Vill ni köpa det här schampot så länkar vi det i beskrivningen. Jag går i god för det till 100%. Det är det bästa schampot jag någonsin använt. Helt ärligt. Det är bästa. Även om vi inte ens är sponsrade av Pures så använder jag det schampot jämt när jag tvättar bilen. Nu kör Gurra av resten av bilen och sen ska ni få se slutresultatet. Det är fin i lacken. Men det är den. Det var mycket finare än vad jag trodde. Ja. Där har ni det, där är Gurras nya V70. För 2000 spänn och lite tvättprodukter så har du en sjukt schysst bil. Nu blir det troligen lite videos med den här på kanalen också, så att ja, är det något ni vill se, då kan ni bara droppa en kommentar, och som vanligt så kommer det nya videos varenda måndag och varenda fredag. Ni är hjärtligt välkomna att kolla, och är ni sugna så tryck på prenumerera. Hejdå!